tänkte jag visa er 5 av mina favoritverktyg som jag använder när jag målar akvarell. Förutom färg, vatten och papper och penslar så använder jag några andra saker. Det är hushållspapper, sprayflaska, svamp, degskrapa och en smörhund. Hushållspappret har jag alltid med mig en liten nypa. Och den använder jag framförallt när jag behöver rädda upp situationen. Jag har haft på lite mycket vatten eller det rinner åt fel håll. Otroligt bra räddning. Mitt andra favoritverktyg är sprayflaskan. Och den använder jag för att fukta bland annat akvarellådan innan jag börjar måla. Med fördel så kan jag fukta den en kvart innan jag börjar. Så att det som är intorkat här får lite mer fukt. Jag använder den också för att fukta min svamp som jag ska berätta mer om. Och även när jag fuktar pappret. Är det ett stort papper så kan jag spraya på först och sen sprida ut det med en pensel. Den här svampen, den är... När man köper den så är den dubbelt så stor. Jag har skurit av den för att det ska vara lättare när jag reser. Som ni ser, den lilla här den är helt torr och den andra är fuktig. Den här har otroligt hög absorptionsförmåga. Den suger upp mycket vatten. Så den har jag ovanför. Ska vi se. Om jag har min akvarellåda här så har jag vatten och svamp. Sådär. Så att jag alltid har dem bredvid varandra. För då när jag använder penseln så doppar jag och stryker av på den här. Om jag ska byta färg kan jag även rädda mitt vatten lite grann genom att först stryka av färgen på penseln och sen doppa i vattnet. Pigmenten sugs in i svampen istället för att hamna i vattnet så att det håller sig renare lite längre. Och svampen ger inte ifrån sig särskilt mycket pigment heller. Nästa favoritverktyg, det är degskrapan. Den här är gjord av metall, alltså inte plast eller gummi. Den är ganska spetsig på skrapsidan. Så den använder jag för att riva av papper. Och då lägger jag helt enkelt kanten mot pappret, trycker till ganska ordentligt och så river jag av. Superenkelt. Och sist och minst så har jag min lilla smörhund. Förr i världen när man var på fina middagar så hade varje person en egen smörkniv. Och för att inte smutsa ner duken så la man kniven på den här smörhunden. Och det är exakt det jag gör fast med mina penslar. Jag slipper färg på bordet och jag slipper framförallt att penslarna rullar iväg över hela... Ja, ni vet hur det brukar vara. De trillar iväg det på golvet och så kommer katten och så har man ingen pensel kvar sen. Dessutom är de här smörhundarna ganska dekorativa. Just den här är gjord i nysilver. Och jag älskar nysilver för jag har inte råd med vanligt silver. Men de här kan man ju putsa upp så de blir otroligt dekorativa och fina. Finns väldigt många på loppis. Lätt att hitta. Det var 5 av mina favoritverktyg. Jag tänker mig att det kommer fler sådana här videor om så småningom. Det var allt jag hade att berätta idag. Lämna gärna en kommentar om du har några önskemål på framtida videor eller om du har några frågor om det som jag babblar om när jag lägger upp videor. Ha det bra så länge så ses vi nästa måndag.